leva con il fuori. Ma che cosa sta succedendo? Då ska ni vara varmt välkomna till det 197 avsnittet av podcast Juventus Clubs VC, och denna gång är det ännu en återkomst i Tom Norlin. Välkommen! Tack så mycket Fredrik, kul att vara här igen. Ja, men det är härligt att snacka lite innan här. Det var ju en del avsnitt emellan det första, det andra och det tredje avsnittet med dig. Det var alltså 27, 107, 176 och nu 197. Så nu är det lite, inte lika stor distans mellan avsnitten oss emellan. Nej, det känns bra att vara tillbaka. Det är alltid kul att diskutera Juventus. Ja, det är som jag pratat om tidigare. Det är inte så att man har så jättemånga kollegor och kompisar i alla fall på plats och diskuterar så mycket Juventus med. Så det är roligt att få med podden igen. Ja, precis. Och det är lite, det känns ganska vanligt med följare av sidan att det är inte så många vänner eller kollegor eller folk nära området som håller på Juventus eller Serie A för den delen. Så det kan vara skönt att snacka av sig i podden. Visst är det så. Det känns som att det är mestadels bara Premier League och La Liga-supportrar, eller inte La Liga kanske, men Real och Barca-supportrar som det brukar finnas runt omkring. Ja, precis. Och det är ju väldigt mycket PL-lagspoddar i Sverige, men det är typ min och Milan och Rossoneri-podden. Jag kan inte komma på någon annan som är i bruk, så att säga, så Italien och Juventus då, vi står och starka i den här podden. Ja, men det tycker jag är perfekt. Det behöver mer sånt, eller på så sätt. Ja, precis. Och det är lite som jag själv har tänkt tidigare. Alltså att jag nischar mig för Juventus. Det kanske är till min egen nackdel att man skulle ta en Serie A-podd då. Men ja, det är ju klubben man följer, så det får vara en Juventus-podd så länge man håller på klubben, så att säga. Ja, men det tycker jag är jättehärligt att höra. Alltså, jag minns ända sedan jag var liten så har jag alltid letat efter så här, men olika forum typ att kunna diskutera Juventus i, oavsett om det är liksom om det har varit på Messenger eller Facebook eller vad det än må vara, så tycker jag att det är kul att kunna diskutera. Svenska fans var man också inne på mycket, men det är många, många år som man är med där, så jag tycker alltid det är roligt när något som blommar upp och man känner att man kan vara delaktig och diskutera klubben som man brinner för. Så jag tycker det är jätteroligt att hålla igång det här, Fredrik. Superbra. Ja, och det känns jättekul att ha återkommande gäster, för jag vill ju sprida så många får sin röst, alltså följare av sidan och så vidare, men det är nästan extra roligt att ha med sig återkommande gäster, för då kan man ju ta tankarna från tidigare avsnitt och se om det slår in eller om man tänkte fel där, och jag ändrar ju även åsikt när jag får höra andras åsikter, så det är jättekul att ha återkommande gäster också. Ja, men visst är det. Man kan behöva lite olika perspektiv på saker. Jag kan själv känna att jag snör in på saker och ting när det gäller klubben och hur man tänker och ser på allting. Så det är jätteroligt att höra andras perspektiv. Ja, precis. Och det var lite, jag haffade det på en kommentar från förra veckans gäst då, eller denna veckans gäst när vi spelar in då, att det här med Juventus och Allegri, att vi har ett defensiv fotboll i DNA, så att säga. Och du la en kommentar där, och han var ju även, gästen var inne och svarade dig på detta. Vad tänker du kring Juventus den här säsongen och säsongsinledningen och Allegris fotboll överlag? Ja, men Allegris fotboll, jag har pratat om det så många gånger, eller på att säga, men jag är inte jättepositiv till Allegris fotboll. Alltså, det är klart att han är en stor taktiker på sätt och vis, i alla fall när det kommer till det här defensiva, tänker jag, så det går inte att kritisera så mycket där. Det gör han bra, och vi under Allegri så har vi en stark defensiv, men han tar ju död på så mycket av den positiva fotbollen och som jag tror vi hade kunnat stå för. Och det var precis som jag sa i den där kommentaren också. Liksom, det är skillnad på att spela en defensiv fotboll och liksom, ha en stark defensiv. Det är jättestor skillnad. Juventus har alltid haft en stark defensiv, men det beror ju också på mycket på att vi har haft fruktansvärt bra mittbackar genom åren. Vi har ju haft Cannavaro, Chiellini, Barzagli, Bonucci. Liksom. Så alltså, listan kan ju göras hur lång som helst. Och man kan gå tillbaka i årtionden. Så har alltid haft liksom, fantastiska mittbackar som alltid varit uppe i den absoluta världstoppen av mittbackar. Så det är väl klart att man
släpper in lite mål. Och sen också haft en Gianluigi Buffon liksom som stått mellan stolparna i hur länge som helst. Och så. Nu är även Chesney som också gör faktiskt ett väldigt bra jobb, förutom att han gör såna här små tavlor ibland. Men han är ju trygg och stabil där bak, även om man kanske skulle vilja ha en italiensk målvakt i det långsiktiga perspektivet. Men vi har ju alltid haft liksom spelare som gör att vi inte släpper in mycket, mycket bollar. Och sen har vi ju alltid haft lite grann de här städgummen också på det centrala mittfältet. Men det behöver inte betyda att man ska backa hem hela laget, vilket jag liksom tycker att Allegri gör. Jag tycker inte det kanske behövs. För många gånger så kan det räcka med att man liksom har en hög press liksom på motståndarlaget och man vinner tillbaka mycket boll för att man ska kunna hålla en stark defensiv. Det behöver inte betyda att man ska falla tillbaka och parkera bussen match efter match efter match efter match. För det, man har också sett liksom när vi spelar mot vissa lag att när vi backar hem för tidigt och så bjuder vi in dem i matchen och så ja, men helt plötsligt så släpper vi in ett mål där på slutet och så tappar vi en poäng på grund av det. Jag tycker att har man ett spelövertag mot ett motståndarlag, då ska man ju försöka köra på det egentligen matchen ut. Varför inte backa hem och släppa in laget? Och vi har en stark defensiv, men man kanske inte alltid kan förlita sig på att vi ska klara att hålla en 1-0-seger eller en 1-0-ledning. Jag har väldigt svårt att köpa det. Jag tycker att märker man att man har ett övertag mot ett lag, då tycker jag man ska köra på det så länge som möjligt. Ja, och inte bara liksom falla tillbaka och hoppas att man ska klara att hålla en 1-0-ledning. Jag tycker det är jättekorkat. Och vad tänker du kring det här? För du har diskuterat i lite tidigare avsnitt det här med vad han har för material Allegri, för som du är inne på, vi har alltid haft starka defensiva spelare. Vi kan gå tillbaka till, som du sa, Cannavaro, vi hade Thuram, vi har haft Montero, Uliano och så vidare, Tudor. Och sen hade vi BBC där bakom oss i många år och målvakten förstås i Buffon och nu Chesney då. Nu har vi en Gatti, vi har en Bremer och ja, alternera lite där med den sista positionen. Men Danilo fick ju återvända igår mot Napoli då. Och vi har ju en stark defensiv och en starka defensiva spelare. Men vad tycker du om alltså mittfält, yttrar, anfallare jämfört med Allegris tidigare sejour? Är det ett sånt kvalitetstapp i din mening som gör att vi inte kan spela lika lite gladare fotboll offensivt, eller om man ska uttrycka sig? Nej, många hävdar ju det liksom att det, ja, men det han anpassar laget utifrån den kvaliteten vi har. Ja, jag förstår vissa att de kan se det på det viset, men jag tycker ändå man har varit med och man har följt det här laget i så pass många år och vi har ett bra lag. Vi kan spela en mer positiv och attraktivare fotboll. Det går att göra. Det finns så många andra lag ute i världsfotbollen som står för en kreativ offensiv fotboll och liksom en otrolig hunger och som når bra resultat. Med ett betydligt sämre spelarmaterial än vad Juventus har. Så jag har svårt att köpa det argumentet. Jag menar, vi saknar kanske en viss kreativitet på mittfältet. Det kan jag verkligen tycka. Liksom så här. Men samtidigt också, det är ändå ett dugligt mittfält och offensiven ska kunna hålla absoluta liksom toppen på Serie A definitivt, så det är klart att vi ska kunna ju spela en bättre fotboll än vad vi gör, för tittar man på liksom spelare som Emil Kesa, Vlahovic liksom så här, de borde kunna stå för med snudd på 20 mål per gubbe per säsong i ligan, men det känns ju inte som att vi är i närheten om att nå upp till de siffrorna. Och jag tror det mycket beror på att vi spelar inte den typen av fotboll. Utan vi backar hem mycket, satsar på ibland snabba omställningar eller lägger press tidigt under matchen för att göra ett snabbt mål och sen backa hem. Och jag tycker det är tråkigt att se, för det finns mycket offensiv kvalitet i Juventus, men det känns inte som att man utnyttjar det överhuvudtaget. Och jag tycker det är vansinnigt trist för sådana spelare. Framförallt en spelare som Chiesa. Det skulle vara roligt. Och jag vill inte att han ska byta lag. Jag vill han alltid vara i Juventus. Men jag tänker mig, om man skulle kunna få se han i ett lag som går mer offensivt. Om man tittar på liksom, så här, vissa Premier League-lag. Man kan titta på Liverpool och Arsenal som satsar mycket med alla kanoner framåt, höll jag på att säga. Det skulle vara roligt att få se han i
en sån typ av miljö. Och jag tror att Juventus skulle kunna ha en sån typ av miljö med rätt tänk, så att säga. Men Allegri har inte riktigt det tänket, utan i alla fall framförallt inte den här säsongen. Då känns det verkligen som att det är viktigt att trygga bakåt liksom hela tiden. Och jag förstår här att man vill ta de här på poängen, liksom. Men det blir ju ingen utveckling i spelet, det blir ingen utveckling i laget. Och det är det som jag tycker är mest frustrerande när jag tittar på Juventus. Alltså, nu när han är inne på sin tredje säsong från det att han kom tillbaka, så jag tycker inte att det ser något bättre ut egentligen än vad det gör från första säsongen. Vi kanske tar mer poäng, men jag ser ingen direkt utveckling i själva spelet. Jag ser inte att någon spelare egentligen heller utvecklas eller gå till det mera positiva. Kanske i den defensiva bemärkelsen, men det kan också ha lite grann med viss form av rutin att göra. Så som Gatti, han var ny, han var ganska relativt ung när han kom till Juventus. Han hade inte spelat på den nivån tidigare, så det är klart att det kommer ske en viss utveckling där också rent naturligt. Så jag vet inte om det är Allegris förtjänst eller om det är bara en form av mognad och så vidare. Man kan titta på en spelare som Rogani också, som har lyftit sig, tycker jag, enormt i dagens Juventus. Och han nämnde själv lite grann också att han hade haft många diskussioner med sina tidigare liksom så här, mittbackskollegor i både Chiellini och Barzagli. Det var som de har sagt liksom också att det med din tid kommer. Liksom att man kanske inte är den bästa mittbacken förrän man börjar närma sig 30-årsåldern. För det handlar mycket om rutin, det handlar mycket om timing och alla sådana saker. Jag menar, Rogani är duktig fysiskt sett, så han är en ganska snabb mittback. Liksom, så han är väldigt lång och liksom så här. Men jag tycker att han har haft problem lite grann med tajmingen och tagit rätt beslut. Mm. Och det är sånt som kommer med en viss mognad. Och jag tycker att han har helt plötsligt så han börjar nå den här mognaden, att han börjar tajma lite bättre, att han tar lite mer kloka beslut, kanske vet när han ska stöta, vet när han ska falla tillbaks. Och jag tror inte det att det har så kanske så mycket egentligen med Massimiliano Allegri att göra, utan det känns som att det är bara en naturlig mognad som sker. För ska man se till de offensiva spelarna och vad Allegri har haft för påverkan på dem, så tycker jag att den är minimal. Snarare att den går åt, liksom åt andra hållet. Och det är inte det man vill se. Man vill se att när det kommer unga offensiva talanger och spelare till Juventus, så att de blommar ut och blir bättre offensivt. Inte liksom att de blir sämre offensivt. Vilket det känns som att det är det som händer nu med många av de här spelarna. Och jag tycker det är otroligt tråkigt att se. För någonstans är ju också fotboll en publiksport, och utan fansen och utan liksom allting runt omkring så existerar inte klubben heller. Inga fans, inga pengar till klubben, och då går inte klubben framåt heller. Liksom. Så vi vill ju ha folk som är på arenorna, som brinner för klubben, som köper de här tröjorna, som tittar på alla matcher på tv och liksom allting. Det är det man vill ha. Och det får man kanske inte om man inte kan spela en positiv fotboll, eller i alla fall en fotboll som man ser är utvecklas. Och det tycker jag inte Allegris fotboll gör, utan jag tycker att den går tillbaka. Det är inte så att man måste spela en galen offensiv, det handlar inte om det. Men man måste ändå någonstans försöka utveckla spelet, att gå framåt och tänka nästa gång så ska vi vara lite bättre, lite bättre, lite bättre, lite bättre. Och det gäller ju även framåt, inte bara bakåt, tycker jag som fotbollssupport. Ja, definitivt. Och det känns ju lite som, jag kommer ihåg, om det var första säsongen nu när han återvände och även in på andra säsongen, hans presskonferenser efter matcherna, det lät exakt likadant. Jag har inte lärt mig spelarnas karaktäristik och så vidare, utan han skulle arbeta in sin filosofi. Och jag menar, okej, det är väldigt mycket andra spelare, men det finns ju även en stomme i Juventus som har varit där i många, många år. Och då kunde lära sig något nytt. Alltså, han talar ju som en dinosaurie till och med. Så jag menar, han har ju det gamla tänket och som du är inne på, han har ju inte moderniserat Juventus, eller sitt eget tänk, sin egen spelfilosofi för 5 öre. Och Juventus börjar bygga upp en ny stomme av yngre spelare, av yngre italienare och så vidare från Next Gen-laget. Och då får ju du utvecklas med fotbollen. Jag menar inte att man ska ta bort Juventus DNA från sin fotbollsstil eller fotbollsfilosofi, men du får ju ändå utveckla spelet på något sätt, för vi kan ju inte stå kvar med 90-tals fotboll och Catenaccio hela det här 2000-talet och framåt, och vi måste ju utveckla oss med tiden, för
den här gamla fotbollen kommer ju inte finnas kvar om säg 10 år. Nej, absolut inte. Och jag tänker mig så här, vill man vara med och slå de bästa så kan man inte bara tänka att man ska kunna göra det med en stark defensiv, utan då gäller det också att kunna spela en bättre fotboll än vad de bästa gör. Mm. För det är väl också någonstans dit vi känner att vi vill komma. Alltså, i det kortsiktiga så det, ja, men det är väl klart man är kanske nöjd med att vinna Serie A eller vara tillbaka åtminstone där i toppen på Serie A och känna att man är med och krigar om Scudetto varenda år. Det är absolut. Men om vi vill ta oss ett steg längre, om vi vill tillbaka till Juventus storhetstid, där vars man är med och ändå utmanar i Champions League och liksom kanske kommer till semifinal, man kanske kan ta sig till en final och så vidare, eller kanske till och med vinna, ja, men då måste man våga tänka offensivt också. Du kan inte gå igenom ett helt Champions League slutspel och med ett defensivt tänk. Det funkar inte, utan du måste spela en bättre fotboll än de andra gör. Du kanske måste göra mer mål än de andra gör och så vidare. Och så därför har jag så svårt att köpa den här liksom ultradefensiven som man ligger stå för just nu. Jag har verkligen svårt att se. För jag vill säga att Juventus utvecklas lite för varje år. Jag skulle köpa och vara fyra i liksom Serie A år efter år. Om jag ser att spelet utvecklas. Mm. Då finns det ändå en tanke på att okej. Okay, vi har ett långsiktigt tänk att vi ska etablera oss och vi ska utveckla spelet, vi ska växa som klubb etc. Vi ska bli bättre. Inte bara ta oss upp till toppen med ett ultradefensivt tänk och känna att ja, men vi är nöjda, vi har kommit hit fram. Men man måste ändå kunna se den här mer effektiva grejen att göra mer mål, anfalla mer och liksom bryta ner motståndarna på ett sånt sätt, för annars kommer man inte nå de där titlarna man vill liksom åt, utan det är klart att Juventus kan alltid vara med och slåss som en Scudetto, med tanke på att liksom, vi är kanske, i alla fall i Italien, så är vi Italiens största klubb. Mm. Och med de ekonomiska resurser vi har kontra de andra större lagen i Serie A, så är vi ju i toppen. Många säger, ja, men Juventus har dålig ekonomi. Ja, det är klart vi har det, men vi har fortfarande kanske bättre ekonomi än något annat Serie A-lag. Och vi har liksom en trygghet med exor i bakgrunden som kommer med liksom kapitaltillägg och så vidare någon gång då och då. Så vi ska alltid vara med och slåss om det skulle detta, men vi kan ju kanske inte nöja oss där, utan vi måste se ett spel som utvecklas och vi måste se ett lag som utvecklas, vi måste se en klubb som växer om vi vill nå till den absoluta toppen. Och det tror jag inte vi kan göra med Allegri. Jag har enormt svårt att se det. Jag känner ju bara liksom att men, när han var i Juventus sist så var det ju bara sämre och sämre hela tiden. Nu är det så här, för nu försöker han liksom ta oss tillbaka upp till toppen. Ja, men ska man ge han ett år till? Ska han få vara kvar den här sista och bara ligga kvar på samma nivå, eller ska vi satsa på någon ny, eller hur ska vi göra? Jag vill ju att, ja, men, om vi tar oss upp nu till en Champions League-plats, snälla låt honom lämna vad som händer, jag vill ta kvar det och jag orkar inte se den här fotbollarna med. Jag tycker det är så otroligt tråkigt att titta på det, och det handlar inte bara om att det ska vara kul att titta på, utan det handlar om att jag vill se ett laget utvecklas, och det ser jag inte under Allegri tyvärr. Nej, och det är ju ändå en, vad ska man säga, sluttamp på vägen. För jag menar, nu när man har gjort den här omorganisationen, alltså Andrea Angeli och övriga styrelsen, de hoppar av efter allting som hände där. Vi har en ny styrelse med president, vd, och börjar bygga upp en ny styrelse. Det talas ju nu återigen om att ta tillbaks Giorgio Chiellini, som även uttalar sig i dagarna då om att han ser sin framtid i Juventus när han avslutar karriären, och han har ju en ekonomisk utbildning i bagaget, så att säga. Så jag menar, man vill starta en ny era. Hans bror Claudio är ju sportchef i Nexien-laget numera. Vi har tagit in Cristiano Giuntoli, som vi vet arbetar i långsiktigt och så vidare, och har en nära relation till sin tränare, vilken klubb han än är i. Och jag tror, även fast han uttalar sig hela tiden, så tror jag inte den connectionen finns till Allegri, och Allegri är inget man tänker framtid med. Så jag menar, har man påbörjat den här nya eran, att man börjar bygga upp något nytt med Juventus, man tar in en av Italiens absolut främsta sportchefer och kommer arbeta med hans filosofi, då får du ha en ny tränare eller en yngre tränare som klaffar med detta och kan utveckla kanske framförallt yngre spelare, för det är ju där Giuntoli har arbetat. Han har ju tagit in
talanger till Napoli till exempel, men även Carpi dessförinnan, och bygger upp en stomme i laget och byter ut nyckelspelare. Om en nyckelspelare försvinner, ja, men tar vi in en annan som blir en nyckelspelare. Han är väldigt duktig på att ersätta de här spelarna också. Och vi har ett B-lag eller ett U23-lag eller Next Gen då, av en anledning, för att vi vill utveckla talanger för att kunna ta upp dem i seniorlaget. Antingen att de stannar kvar och blir viktiga spelare för seniorlaget, eller att vi säljer vidare med vinst. Så jag menar, ska man ta sista steget i den här utvecklingen, då är det inte tillsammans med Massimiliano Allegri. Nej, och jag håller med dig fullständigt. Jag tänker också på Juventus som en klubb och dess attraktionskraft liksom, när det kommer till att värva andra och nya spelare med unga talanger etc. Så här. Om man märker att Juventus spelar en ultradefensiv fotboll, eller vad man ska säga nu, och underlägger det. Men hur tänker då liksom offensiva unga spelare som vill framåt i karriären, som vill utvecklas och som vill känna att de också, de brinner ju någonstans också för sin egen karriär. Det är klart att de gör det. De vill ju liksom visa att ja, men jag kan göra det här och jag kan göra mina mål och jag vill ha liksom stå där någonstans i strålkastarljuset och känna att man lyckas ordentligt. Kommer de då välja en annan klubb för att de känner att ja, men jag kan inte nå den nivån jag vill för när jag, om jag spelar i Juventus liksom. Och den är man lite orolig för. Jag läste ju det där som det stod om Kenan Yildiz till exempel. Så man ska inte tro allt för mycket så är det ju, men ändå så någonstans så köper man ju lite grann det där som de skriver om liksom. Alltså, hade jag varit en ung spelare och spelat för en stor klubb och känt att ja, men jag presterar i alla andra sammanhang förutom i, liksom, i klubblaget vars jag inte får riktigt spela, men jag presterar i andra sammanhang och liksom folk ser mig för den spelare jag är och ger mig ändå chansen, då kanske man kan också känna att men jag vill ha den här chansen i klubblaget och så får man inte riktigt den. Jag tycker att det är jävligt tråkigt att se liksom en talang som gillas. Liksom. Nu har man ju följt han sedan han kom till klubben. Och liksom jag försöker alltid kolla om det är internationella grejer som han spelar i eller vad det än må vara. Men vad gör han och vad presterar han? Och vad har han för egenskaper och karaktäristik och så vidare? Och det gäller inte bara han, utan det gäller alla unga spelare i Juventus. Försöker jag verkligen följa alltså, ganska ordentligt. Mm. Och då kommer man tycka, men låt dem få en 10 minuter här, en kvart där eller något. Men nu på slutet har det ju inte varit någonting. Det är samma med Dean Huijsen och liksom alla de här spelarna. De får inte spela någonting överhuvudtaget den här säsongen. Och jag kan inte förstå det. Jag kan verkligen inte förstå det. Jag menar, förra året så sa att folk att men titta på Allegri nu. Han har börjat tänka om. Han börjar ge de här unga spelarna chansen. Och kolla vad de blommar ut under han. Ja, men jag känner ju att det hade inte så mycket med att han ville alltså ge dem chansen, utan det kändes som att de andra presterade inte och det vart en hel del skador, så han tvingades pröva spela några av de här yngre spelarna och ge dem chansen, till exempel Fagioli och så vidare. Men jag tror inte det hade riktigt kanske hänt om det inte hade funnits de här skadorna och de andra hade någorlunda presterat. För just det, på den här säsongen så är det precis den Allegri som jag hade förväntat mig. Det är ju att man inte ger de här ungdomarna chansen överhuvudtaget. De får knappt ens se gräset på liksom Juventus hemmaarena. Jag tycker det är så otroligt tråkigt att se. Så, och då förstår man de här. De börjar titta sig någon annanstans. Man ser att det är andra klubbar som är och rycker de här spelarna och är villiga och liksom och värva in dem och kanske ge dem chansen och så här. Ska vi tappa då liksom så här stora talanger och det för att de inte får spela typ i princip en enda minut? Jag tycker det sänder fel signaler till unga spelare som vill framåt i karriären. Det är inte så att folk ska bara få spela bara för att. Det handlar inte om det. Men man måste ändå ge dem den här moroten att okej, du får hoppa in här. Du får spela några minuter där etc. Du kanske får starta någon gång om du gör det riktigt bra och så vidare. Men nu känns det som att han är så otroligt konservativ och så otroligt rädd för att någon av de här unga spelarna ska göra ett litet misstag. Och att man ska tappa en poäng. Och jag vill inte ha en tränare som tänker så. Jag vill ha en tränare som ger de spelarna som presterar bäst. Liksom, att de ska få chans. Och jag vill att man ska kunna släppa fram ungdomar när möjligheten finns.
Jag vill inte att man ska vara så konservativ i sitt tänk, utan jag vill att man ska kunna tänka framåt och även blicka liksom lite mer långsiktigt också. Om vi har en spelare som Gildis och Höjsen och alla de här, om man ger dem någon minut här och där, kan de växa under säsongen och kan de utvecklas och vilja vara kvar och bli alltså, startspelare inom några år, men man måste ju ändå, man måste ge dem chansen, man måste våga släppa fram dem. Det är inte så att de behöver starta hela tiden eller sånt där, men att de får hoppa in och de får några minuter här och där, men det har ju lyst med sin frånvaro nu sista matchen när man bara, men va? Vad som händer? Ja, jag känner igen i frustration, för jag satt nu när du pratar om det, så sitter jag och tänker tillbaks. Alltså när Allegri kom tillbaks så var det väl i slutet av hans första säsong tillbaks som Meretti fick chansen de sista fem matcherna, tror jag det var. Och jag tycker även att Fagioli under samma säsong fick mer och mer chansen. Och man visste inte, de växeldrog lite, man visste inte, ja men nu känns det som Meretti, det kommer bli den som blommar ut. Nej, men det är nog Fagioli som kommer bli, ja, det snackas ju om nya Marquisio, bla bla bla. Så fick de växeldra lite. Sen har vi fått Solé då som denna säsongen har blommat ut i Frosinone. Vi har Illing Junior som knappt får spela och han är mycket transferrykten kring. Vi har, när Locatelli skadade sitt revben så fick Nicolò Caviglia helt plötsligt starta mot Inter. Men som du säger, just Kenan Yildiz, han får ju inte chansen någonsin, känns det som. Och så som han gjorde i primaveran när han faktiskt valde att inte förlänga med Bayern München. Han valde att nobba turkiska klubbar, han valde att nobba Barcelona för att komma till Juventus. Gjorde jäkligt bra i Primavera-laget och gjorde det jäkligt bra i Next-gen-laget. Han gör mycket poäng i båda de här lagen. Får inte chansen, även fast Allegri hyllar honom efter intervju. Men han får ju inte några spelminuter överhuvudtaget, som du är inne på. Vi har tagit upp Josef Nonge Boende, sitter på bänken hela tiden. Din Höjsen, samma sak där. De får gå ner i Next-gen och spela igen. Så jag menar, de här yngre som Man liksom skryter om att vi tar upp dem i seniorlaget. Det är som du säger. De kanske får några chanser, men sen, man ser ju inte någon av dem spela överhuvudtaget. Eiling Junior kom väl in igår, visserligen mot Napoli, men vi har ju knappt sett han spela den här säsongen. Nej, och sen var det också det matchen hade ju gått så långt. Liksom, så här. Om det handlar om 5-10 minuter, det är på slutet, liksom. Bara för att någon är trött, liksom. Ja, men vad ska han göra på det? När hela laget då också redan har bestämt sig för att nu ska vi backa hem. Mm, mm. Då backar man hem kanske med 9 av 10 utespelare. Så låter man Eiling Junior kanske vara där uppe lite grann ifall det skulle komma en kontring. Men han blir ju inte delaktig i spel och kan inte bidra någonting då heller. Det blir inte någon utveckling för en sån typ av spelare. Utan då blir det bara, liksom, vi sätter in dig här för att någon spelare är trött eller någon känner av någonting och så här, på väg en småskada eller whatever. Och så backar man hem hela laget. Men då kan man egentligen sätta in vem som helst. Så, ja, jag tycker det är skittråkigt. Det är samma sak med Eiling Junior, precis som du, eller som vi snackade om nu. Liksom, att, men han behöver också få speltid. Han gjorde ändå det bra flera gånger under förra säsongen. Och jag tänkte, liksom, det här är också en spelare. Liksom, alltså, jag ser inte han som en startspelare, absolut inte. Men jag tycker att han ska ha betydligt mer speltid än vad han får. Och det tycker jag som med Din Höjsen också. Liksom, så här, vi har en mittbackstalang som kan bli riktigt, riktigt jävla bra. Och han har ju flera nu att lära sig av. Som liksom, både Bremer och Danilo och vad Juventus står för. Och hur man ska agera som en mittback i Juventus. Men ge han någon jävla minut någon gång. Måste man vänta tills det är en Coppa Italia-match eller vad det än må vara? För det känns ju som att ja, men det är det jag lägger igår och väntar på. Ja, men det vet man ju inte riktigt hur det går där heller. Kan man försöka sakta men säkert ändå liksom ge de här grabbarna någon minut här och där. För att de ska få en morot och vilja vara kvar i klubben. Att de ska känna liksom att det är den här tröjan jag är med och slåss om, liksom. I framtiden så är det jag som ska vara den där startspelaren. Men om det bara blir åtsidosatt hela tiden, till slut så kommer det att vara intresset, liksom. För de är ju på väg uppåt i sin karriär och har, ja men rimligtvis liksom många fina år framför sig, men om man inte får chansen i en seniorklubb och man känner ändå att man är någonstans, ja men jag är kanske inte så långt ifrån att ha en startplats i ett A-lag på högsta nivå.
men jag får aldrig chansen. Då kanske de går vidare till en annan klubb som kan ge dem de garantierna. För jag tror inte att de förväntar sig att de ska vara någon startspelare. Det är helt övertygad om att de gör inte. Men jag tror någonstans att de vill ha någon minut här och där. Bara för att känna sig motiverade att vara med och slåss om de här platserna. Fortsätta kämpa och känna att till slut kanske det är min tur. Till slut kanske jag också kan få vara med och få bära den här tröjan med stolthet. Och visa upp mig för, liksom, för världen. Liksom. Men just nu så känns det som att man pissar lite grann på dem. Det är klart de bästa spelarna ska spela, absolut. Men det måste också finnas utrymme för att ge de här ungdomarna lite spel till. Ja, jag känner det här och jag har varit inne på det och även gäster i tidigare avsnitt med hur vad vi har för spelare i truppen och hur Allegri formerar. Jag kan ju gissa mig till att han kommer inte gå ifrån trebackslinje och då kan det ju inte bli ett 4-2-3-1 eller 4-3-2-1 eller 3-1-2 och så vidare som man har kört på tidigare sejouren där. Men ett 3-4-3 då för många spelare som vi nämner, alltså Kesa är ju mer av en ytter. Vi har Solé i våra ego. Vi har Eiling Junior. Vi har Kostic. Vi har ganska många som är... De är inte wingbacks, de är inte ytterbackar. De är längre upp i banan och de är yttrar. Och att då vi ska köra med tvåmannaanfall och inte utnyttja de här positionerna eller de här spelarna i de här positionerna. Eller som vi har pratat om då, Kenan Gildi som är mer av en släpande anfallare, offensiv mittfältare. Lite, jag ska inte säga att han är som Paulo Dybala, men lite den spelstilen och ska vara en friare roll bakom anfallarna. Jag menar, vi har sådana spelare i vår ego, men ändå när Locatelli då är borta med fraktur på rebenet, vi har en Pogba avstängd, vi har en Fagioli avstängd, men då kör vi Nicolosu Caviglia. Alltså jag menar, han får ju inte chansen turken överhuvudtaget. Nej, inte alls. Jag tycker det är så jäkla tråkigt att se, för jag känner mig en 3-5-2 till exempel och att men han skulle då kan det bli liksom att säga att man vill ha in Gildis och få spela en 10 minuter, en kvart eller någonting sånt där. Men spela ett 3-5-1-1. Att du spelar med en släpande anfallare där och låt antingen då Vlahovic vara kvar eller byta in en Keane och sätta han längst fram och så låter du Gildes få den där släpande rollen där och liksom 10-15 minuter. Det tycker man kan göra lite då och då. Alltså det behöver inte vara att det ska vara varje match, men varannan match, var tredje match eller någonting, ge han några minuter här och där. Liksom, det är en spelare som behöver växa. Det är ju en spelare som verkligen har den här star quality, tänker jag. Liksom så här. Han har mycket av det här som alltså, få folk att börja liksom titta på oj, vad är det här för spelare? Kanske man ska börja följa Juventus. Det är liksom som när du pratade om Dybala tidigare, liksom när han var i Juventus också. Men det är klart man kunde vara frustrerad på. Man satt och hoppas på att men det här kanske blir ännu mer. Alltså man hade ju någon vision där att Dybala därför ska bli den absoluta, absoluta toppspelaren. Men ändå så är han spelare som har den här magin. Han gör de här små fina sakerna som inte alltså gör något sånt här riktigt drömmål eller någonting sånt här som verkligen får en att bara oj, få upp ögonen för den här spelarna. Och får man upp ögonen för spelarna får man upp ögonen för klubben. Så tänker jag, oj, Gildis kan vara en sån spelare för Juventus, men då måste han ju också få den möjligheten att få visa upp sig, att få komma in någon gång då och då och få spela, få starta, få göra någon schysst dribbling, kanske göra en assist, kanske ha något schysst avslut mot mål och få vägspela lite grann. Till exempel om vi möter ett lite sämre lag eller något sånt här och vi leder matchen på 0 eller ja, det har inte hänt eller på 7000 år. Men säg ändå att vi har ett spel övertag och vi känner liksom att men nu finns det ute. Men släpp in han, låt han få gå in, ge han en fri roll, ge han utrymme att anfalla. Backa inte bara hem då när vi leder med 2-0, utan kliv framåt och ge han en möjlighet att faktiskt få vara där uppe och spela och anfalla, för det är det han är bra på. Han ska ju inte komma in och få en försvarande roll. Precis som jag pratade om tiden med Eiling Junior, att han ska ju inte heller liksom få komma in när vi bara ska försvara en ledning, utan det är det jag pratar om, den här filosofin tidigare. Är det för defensivt så spelar det ingen roll om vi byter in offensiva spelare. Det har ju ingen betydelse om du har bestämt att du ska backa hem med hela laget, du ska inte spela, du ska bara döda tid. Men då kan de ju inte visa upp det. Det spelar ingen roll hur duktig du är offensivt. Om du kliver in liksom när matchen är död, matchen ska stängas. Ja, men vad har du då för möjlighet att kunna visa vad du kan? Det finns ju inte, utan
när det finns en minsta lilla möjlighet att faktiskt, ja, men nu kan de få gå in och spela och faktiskt visa upp det, men gör det då, ge dem chansen, låt dem komma in, låt dem få spela, låt dem få visa upp sig, låt dem få trixa lite grann liksom. Det utrymmet måste finnas. Ja, definitivt. Och jag har lite, vi tänkte vi kommer in på gårdagens match också. Jag har tre tankar kan vi väl säga. Dels det här med jag tror om det var Wilbacher som pratade om det i Tutu Live tidigare idag, att det här med att okej, okay, det är hjärta och det är passion från Vlahovic, men han gör ju ett stort defensivt arbete. Alltså det, vi pratar om våran nummer 9, det är han som ska sätta de nätmaskorna. Han gör ett bra defensivt arbete och jag älskar när hela laget, alltså kollektivt, arbetar tillsammans, men han ska vara där fram och göra målen. Det tar jag ändå med mig från gårdagens match också. Sen gillar jag lite, alltså speciellt första halvlek, det var hög press på andra bollarna. Och kontra snabbt, alltså vi var väldigt på Napoli där. Men det håller oftast bara en halvlek, sen så, som du var inne på tidigt i avsnittet, det här med att vi nöjer oss med 1-0 och så backar vi hem. Det vill jag inte se. Sen har jag två tankar. Weston McKennie efter matchen när han pratade om hur han har utvecklats, alltså när han kom från Schalke. För mig det var en brunkarspelare, så alltså han var inte, som jag har sagt tidigare, funktionell fotbollsspelare, utan det var bara springa fram och tillbaka. Så det gjorde han i Bundesliga, han gjorde det som han själv sa i Premier League i Leeds, det var bara springa. Han behövde inte tänka så mycket, utan det var bara springa och spela fotboll i Juventus. Framförallt den här säsongen när han kommer tillbaka, det känns som han mer och mer kommer in i den italienska fotbollen, den taktiska fotbollen, och bli mer av en funktionell spelare i Italien och i fotboll överlag. Och sen känner jag Andrea Cambiasso. Det kan man jämföra lite med. Jag har klagat en hel del på andra flanken med Filip Kostic, att han är så ensidig. Det är cross, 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 cross. Andrea Cambiasso, okej, okay, han har den där att han spelar på fel sida och viker in med vänsterfoten. Men dels så är den giftig. Och dels så utmanar han. Han gör inte samma sak hela tiden. Och det fick vi bland annat se vid Gattis mål. När han kom där och vek in med vänsterfoten. Så det är väl de tre sakerna jag tar med mig från vinsten över Napoli. Mm. Ja, men jag började hålla med dig. Jag satt och skrev ner lite punkter igår. Liksom, så att jag hade tittat matchen och funderat på. Men vad var det jag såg när jag tittade på den här matchen? Då skrev jag utropstecken på Cambiasso. Mm. Just för att jag gillade hans sätt. Att man vet inte riktigt vad han ska göra. Jag tycker han är ett modernt svar på en Zambrotta lite grann. Ja, absolut. Jag får lite de här vibbarna. Han är både stark defensivt, men har också liksom positiva offensiva kvaliteter. Och ena stunden så dribblar han, nästa gång så slår han ett inlägg, byter in i banan. Han gör lite olika saker istället för bara Kostic, som du vet exakt vad han ska göra. Han kommer gå ner efter den där kanten och han kommer söka ett inlägg. Du vet liksom att ja, men det här är vad som kommer hända. Det blir otroligt förutsägbart. Men det blir inte när man kan begassa på samma sätt. Och sen tycker jag också att han håller en högre defensiv kvalitet än vad Kostic gör. Så jag börjar känna att ja, men Cambiasso, det här kan bli en riktigt bra spelare för Juventus. Jag tror även att han skulle funka väldigt bra i ett 4-2-3-1 eller någonting sådär. Ja, men en fyrbackslinje helt och hållet liksom. Jag tror han skulle kunna kliva in och göra ett otroligt bra jobb där. Jag tänker med en sån spelare och få lite utrymme under en tränare som Conte liksom, så det tror jag skulle kunna bli succé för Juventus. Så han var ett av mina utropstecken igår. Och sen tänkte jag lite grann över Emi Kesas roll också, så där. Det är jätteroligt att se han liksom, han utmanar, går antingen går han brett eller så bryter han in i banan och gör lite olika grejer, och det gillar han. Men då kommer vi till det här problemet som jag pratade om tidigare liksom, vi har inte så mycket till spel, vi har egentligen inte så mycket till offensivt tänk, vad det är, vad ska vi göra när vi kommer på den offensiva planhalman liksom, så här. Jag ser mer att det är individuella prestationer än att det faktiskt är ett gemensamt kollektivt tänk hur vi ska anfalla liksom. Så här, man ser liksom att Cambiasso anfaller och gör på sin kant och gör sin grej, Chiesa anfaller på sin kant och gör sin grej, men hur kommer vi faktiskt fram till vettiga målchanser om inte de här spelarna skulle ta de här individuella prestationerna? Ja, men då ser jag inte att vi har någonting. Och det är ju där jag tycker också det brister lite grann i
vårt anfallsspel. Vi får inte så mycket enkla mål. Men det är också kanske för att vi saknar de här offensiva idéerna. Det känns inte som att vi har något riktigt tänk hur, liksom, hur anfallarna ska löpa, hur mittfältarna ska spela. Har vi något tvåvägsspel? Kan vi göra några snabba, vettiga kombinationer och så vidare? Jag tycker att vi saknar det helt och hållet. Och det, jag tycker inte att det är materialet som det brister i, utan det är vår fotbollsfilosofi. Liksom, att det är för mycket defensivt tänk. Och då gör ju inte spelare som till exempel Mikes eller Blauwich, de kommer inte ösa in mål under en spelare som Allegri. Det kommer inte spela någon roll vilket mittfält du skulle ha. Du kan kunna samla upp de bästa mittfältarna i hela världen, så tror jag fortfarande inte att våra forwards skulle göra speciellt mycket mål. Nej, och det tycker jag är ett jätteproblem. Ja, och det är, jag håller med dig till 100%, för det känns ju som jag lite var inne på att defensivt arbetar vi kollektivt. Alltså om till och med Vlahovic går ner och jobbar, alltså det, absolut, jag gillar när det är hjärta och man går in med allting och hjälper till kollektivt. Men samma kollektiva känsla finns inte, som du är inne på, offensivt, utan då blir det mer individuella prestationer, och det är inte en kollektiv, vad ska man säga, effektivitet, utan som man fick se, det var väl något tillfälle när Kesa tog sig igenom 4-5 spelare, men sen kommer det inte till sista där att han får in bollen, och man såg frustrationen och så vidare. Ser man på han när han spelar i italienska landslaget, då fungerar det mycket mer, det är mycket smidigare, det är mycket mer ett kollektivt arbete, även offensivt, och det får vi inte se i Juventus. Nej, det får vi definitivt inte se. Och jag tycker det tydligaste är ju Vlahovic i den här grejen. Absolut. Jag tänker så här, är man anfallare, jag vet själv att när jag har spelat som anfallare och jag har spelat i ett lag som kanske inte är spelförande laget. Och man får liksom ta ett stort kollektivt ansvar defensivt. Att man får jobba hem mycket, man sliter för att vinna tillbaka bollar och liksom sådana saker. Då blir det, när du kommer till de anfallslägena, så är du kanske inte riktigt på den koncentrationsnivån som du vill vara, för att du är trött. Du har kämpat för mycket i att vinna tillbaka bollar och liksom sånt här. Och det känns som att det är lite det som pågår. Om Vlahovic får ta ett sånt stort defensivt ansvar, han får springa upp och ner mellan linjerna liksom hela tiden, då när han väl kommer till de här lägena vart han behöver göra mål, då är han för lite grann för trött kanske för att hålla det här fokuset att verkligen sätta bollen i nätmaskarna. För att då kanske han får 2-3 chanser på en match. Och det är lite för lite för en anfallare. Utan ett lag som Juventus ska kunna... man ska inte underskatta Napoli, för Napoli är ett jättebra lag. Men nu pratar jag liksom generellt sett över en hel säsong. Vilka lag vi än möter, så tycker jag att det ser ganska likadant ut. Vi ska kunna hålla en högre bollsäkerhet. Vi ska kunna hålla ett högre bolltempo. Vi ska kunna nöta ner lag för att vi är det bättre laget och komma till mer enkla avslut. Nu känns det som att vi får kämpa för varje avslut som kommer mot mål, oavsett om det är skott eller om det är nickmål eller vad det än må vara, så får vi kämpa för att komma till de där lägena. Och det är ett jätteproblem. Och det är därför också, tänker jag, som att en anfallare som Vlahovic inte gör mer mål än vad han gör. Många säger att han måste vara mer klinisk. Ja, han måste vara mer klinisk, men vad beror det på att han inte är mer klinisk? Har han gått från att vara en toppanfallare i Serie A till att vara någon medelmåtta på en säsong? Liksom, nej, jag köper inte riktigt det. Utan jag ser det lite grann att det är det här, att han får ta ett för stort defensivt ansvar och måste jobba för mycket fram och tillbaka. Och när han väl kommer till de här lägena, då måste han göra mål, tycker folk, för att han får ett hyfsat läge. Nej, men det är kanske inte riktigt så det funkar, för att då har han fått jobba tagit för stort ansvar liksom i det defensiva, och så kommer han upp till, så har han inte den här koncentrationen, han har inte fokus, han är för trött och han ska vara där uppe hela tiden. Jag satt och tittade på Manchester City som är ett ganska tydligt exempel. Har vi en spelare egentligen som Haaland, som är en av de snabbaste spelarna i djupled i den moderna fotbollen? Men de utnyttjar inte han på det sättet. De låter han vara där uppe. Och de låter resten av laget hålla i bollen, söka de här bra, vettiga lägena. Och då när han får chansen så gör han mål. För att han behöver inte ta så stort ansvar bakåt. Visst, de har kanske ett helt annat mittfält än vad vi har. Men de har också högre konkurrens med bättre lag i sin liga än vad Juventus har. Juventus ska kunna föra spelet mot de lagen som vi möter i Serie A. Kanske inte i de absoluta stormatcherna, men i 75%, 80% av alla matcher som vi har under säsongen i Serie A, så ska vi kunna föra spelet. Men det gör vi inte. Vi får kämpa för varenda
enda målchans som vi kommer till. Och det är kanske mycket därför också som våra mittbackare är de som gör mål. Eller vi gör mål på en fast situation eller någonting sådär. Och det tycker jag är oroväckande, för det håller inte i det långa loppet. Mitt i allt så då får vi inte till de här fasta situationerna. Vi kanske inte får till något inlägg där vars någon mittback kliver fram eller något och gör de här 90 mål. Vi behöver att vår anfallare ska prestera, och då måste vi också kolla hur kan vi göra för att de ska lättare kunna komma till avslut och få de här och få bra möjligheter. Men det jag tycker inte vi får det nu. Och jag tror att det är ett stort problem varför liksom att Vlahovic inte gör mer mål än vad han gör. Ja, precis. Och det känns ju så här, om man tar spelet, så jag sitter ju vecka ut och vecka in och pratar här i podden, och man hör olika åsikter, och jag hänger ju med på att ändra, jag kanske ändrar åsikter vecka till vecka också, men jag menar hur man ser på, vi tar 3 poäng oftast, men det är ju hur matcherna ser ut. Det var ju som när jag hade med mig en Inter-supporter inför derbyt i Italia. Och han frågade mig om jag känner mig säker någon gång. Speciellt i stormatcher. Jag sa absolut inte. Men jag känner mig ju inte ens, om vi tar matchen nu för innan denna Napoli-matchen mot Monza. Alltså, vi leder med 1-0. Men ja, vi släpper in 1-1 i 91 eller vadå, 92. Som jag sa i förra avsnittet, jag stängde av datorn. För jag tänkte, nu är det bara 1 poäng. Och sen gjorde Gatti målet då. Men jag menar, inte ens mot ett lag som Monza kan vi vara säkra. Så jag menar, nu är vi nästan halvvägs in på säsongen. Och vi plockar 3 poäng, absolut. Men det är hårsmån i många matcher. Och ska vi bygga upp då, vi kommer ju... Jag är inte orolig för att vi inte tar oss till Champions League nästa säsong. Men ska vi då bygga upp ett lag som ska tampas på alla, i alla turneringar? Alltså vi ska vara i Serie A, vi ska vara i Champions League, vi ska vara i Coppa Italia. Det kommer kräva så jäkla mycket under en sommar. Alltså vi kan ju inte förstärka och spela en helt annan fotboll på en sommar. Det är extremt svårt att tro. Så ska vi bygga för framtiden, så måste det krävas mycket mer av speciellt den offensiva delen av vårt lag för att vi ska klara av detta överhuvudtaget. Ja, men visst är det så. Och man ska ha det med i baktanken också, att vi spelar inte i Europa i år. Nej. Vi gör ju inte det, utan vi har ju mycket mindre spelare än vad många andra lag som vi möter har. Utan så... Vi hinner vila mer, och vi hinner ha liksom att det är mindre skador och grejer. Så också. Det har ju varit ett jätteproblem underläge. Det har ju också varit mycket, mycket skador, och att liksom saker inte har liksom funkat på det viset. Och hur hade det sett om vi hade varit ute i Europa i år då? Då kanske vi inte alls hade legat på den positionen som vi ligger på nu. Så det är klart att det är lätt att säga att ja, men vi har blivit mycket bättre i år. Men har vi det? Eller är det faktiskt att vi spelar färre matcher, vi kan ha ett mer utvidgat lag. Men ett Juventus ska ju vara med och kunna slåss på alla fronter. Vi ska kunna spela Europaspel och göra bra ifrån oss där, samtidigt som vi gör bra ifrån oss i Serie A. Om man inte tycker det, men då får man gå och göra något annat än att titta på när Juventus spelar fotboll. Vi måste kunna ha det kravet på det här laget. Att vi ska kunna göra bra ifrån oss på egentligen alla fronter. På alla ställen vi är med och deltar och tävlar på. Det, då ska vi kunna göra bra ifrån oss. Annars så är i alla fall jag besviken som Juventus-supporter. Jag tycker inte att det räcker. Man har följt det här laget i så pass många år. Och man vet också att om man tittar på konkurrensen framförallt som vi har i ligan. Med de ekonomiska förutsättningar det som de har. Och de ekonomiska förutsättningar som vi har, då ska vi absolut kunna vara med där uppe och slåss i toppen hela tiden. Och vi måste ha ett bättre spel än vad vi har idag, jag tycker. Ja, det känns ju som vår ledning. De måste ju vara smarta nog att, ska man säga, headhunta en ny tränare. För jag menar, man har ju satt huvudet på spiken med Conte och även Allegri då första sessionen. Men sen så har det ju varit veligt med man ska helt ändra spelfilosofi med Maurizio Sarri. Ger honom bara 1 år utan spelmaterial för hans fotboll. Vi tar in Andrea Pirlo som första arbete, och sen har vi ju sett i turkiska klubben och nu även i Sampdoria. Det går ju inte spikrakt uppåt för vår gamla maestro så att säga. Och sen ta tillbaka Allegri. Vem ska man satsa på? Och det måste ju vara i det långa loppet. För jag har varit inne på det i tidigare avsnitt. Jag kan väl se en Antonio Conte återvända potentiellt. Men det kommer ju bara vara för att få igång oss igen. Och kanske elda igång eller tända gnistan för att få igång en ny era. Men Conte är ju inte en lösning i det långa loppet heller. Precis som Allegri. Utan ska vi ha en tränare på ett 4- eller 5-årskontrakt av yngre version tränare, så jag menar, vem ska man plocka?
Jag är alltså nyfiken på Palladino, är ganska nyfiken på faktiskt. Jag tycker han gör spännande saker. Sen är det, drömmen är väl det Serbi. Jag tycker att ja, men, han är fantastisk i sitt fotbollstänk. Och ja, men, den fotbollen som de spelar med, det materialet som han har att tillgå, det är ju helt galet. Ibland så slår han ju liksom de här riktiga storklubbarna i Premier League, och han gör det ordentligt också med det spelarmaterialet, och det tycker jag är fantastiskt. Så han är för mig drömmen, men jag tänker också han är kanske för offensiv för vad Juventus-ledningen skulle kunna tänka sig att acceptera. Jag tror att där är man nog lite för våg, skulle man våga gambla med en sån typ av tränare? Jag är lite osäker, utan då tror jag man försöker hitta någon form av mellanting, och då tror jag kanske att Palladino skulle kunna ligga ganska nära till hans. Han spelar en ganska bra offensiv fotboll, men ändå inte för offensiv fotboll, utan det finns ändå någon form av defensiv tänk och någon form av balans där. Trots att, och så har han ju också en viss anknytning till klubben med att han har varit där tidigare också. Så det är nog ett namn som jag skulle hålla ögonen öppna på. Att jag tror inte alls att han är omöjlig att han kommer hamna i Juventus, i alla fall förr eller senare. Sen om han blir nästa tränare, det är jättesvårt att sia om, men det är ett intressant namn. Jo, men är det inte lite att klubben de senaste åren, det har varit lite av en identitetskris? För jag menar, man valde ju faktiskt att gå ett helt annat håll med Sarri. Och det var ju treårskontrakt han fick kicken efter att han vann ligan. Så jag menar, vill man gå ifrån, alltså man får hålla sig kvar i Juventus-DNA och vad klubben står för och hur man spelar. Men man måste på samma sätt, eller samma tid och period, anpassa sig till dagens fotboll och modernisera sig. Jag menar inte att man behöver gå hela vägen ut, och då kanske det är där skillnaden är mellan, som du nämner, Paladin och De Cherbi. De Cherbi kanske är ett steg för långt just nu. Alltså att man inte går till hand direkt, utan man tar ett mellansteg med en tränare på en nivå som även det är modernt och det är offensivt och så vidare. Men det är inte hela vägen ut som De Cherbis fotboll är, för det är ju egentligen som Guardiola säger själv, det är nästan en utveckling av Guardiolas fotboll. Och jag tror ju inte Guardiolas fotboll är kompatibel med Juventus. Nej, Jag tror absolut absolut inte. inte. Nej, så jag menar, det kanske är steget för långt att gå till De Cherbi nu, utan det får vara en övergångsperiod. Och då kanske Palladino är namnet för nuet. Men jag vill ju samtidigt ha ett långtidstänk att nu är varken Palladino eller De Cherbi en hög ålder, men jag menar, man vill tänka kortsiktigt men långsiktigt samtidigt, och jag är jätteosäker på vem som ska ta oss framöver. Och just nu känns det otroligt öppet. Alltså man vill ju liksom, alltså jag vill se någon annan än Allegri. Det vill jag göra, för jag är trött på hans fotboll, jag är trött på den där defensiva grejen och allt sånt. Men jag vet ärligt talat inte vem som skulle kunna ta över, utan det känns intressant och spännande nog på något sätt, att bara få kunna liksom så här sitta och fundera och fantisera om hur skulle Juventus kunna se ut inom några år och grejer. Så jag tycker det är en väldigt spännande grej. För du pratar om, du snackade om Sarri tidigare, och jag tror att varför Sarri faktiskt fick lämna, jag tror inte det hade så mycket med att liksom så här, ja, men vi spelar för offensiv fotboll, utan när det kommer till Sarris grej, så jag tror att de tyckte inte om hans personlighet, hans aura. Du vet, den här, när du är tränare för Juventus så ska du ändå ha en viss persona. Du ska kunna liksom vara den här starka, trygga ledaren. Du ska vara en ingiva respekt liksom på något sätt. Och du ska kanske klä dig på ett visst sätt, för det är det man förväntar sig av den här klubben. Sarri kommer in med liksom en cigarettfimp och en träningsoverall. Liksom, och det tror jag inte gick hem i Juventus styrelse. Jag tror att det var mycket det. Liksom. Så han var som en liten nagel i ögat på dem. Jag tror att de sket liksom fullständigt i om han gjorde bra resultat eller inte. De bara, den här tränaren, den här personen, han ska inte träna Juventus. För jag vet att det var snack innan när han kom till Juventus att, men, du måste följa de här kriterierna. Det här förväntar vi av oss. Vi förväntar oss att du ska sluta röka. Vi förväntar oss liksom att du ska ha den här professionella approachen. Du ska komma dit liksom med kostym och ordentlig klädd. Liksom så här. Det vet jag, man pratade om liksom att det var förväntar man sig av en tränare i Juventus. Men Sarri var inte riktigt villig att anpassa sig på den fronten, utan han körde sitt eget race, och jag tror att det var det som gjorde också att han fick sparken från klubben. Ja, definitivt. Det kändes så jäkla
Det är lite det jag menar med identitetskris. Alltså man visste inte riktigt vad man gjorde. Alltså han anpassade sig väl en gnutta. Det var väl den här långärmade pikén han hade på sig istället för träningsoverrollen. Så han gick väl en viss sen presentationen. Då satt han ju med kostym. Så jag menar, han kanske försökte gå ifrån sin egen identitet för att anpassa sig till Lustil och Juve. Och ändå, nu ska jag träna dem här i 3 år. Så jag får väl gå en bit på vägen så att säga. Men som du säger, hela hans aura, personlighet och allting, det kändes aldrig som det passade in i Juventus. Nej, exakt. Jag tror att det hade mycket med det att göra. Han passade inte in i klubben helt enkelt. Och då tänker jag mig att han var kanske lite för extrem i sin spelstil, men det var inte det som gjorde liksom att han inte fick vara kvar, utan det var hans personlighet. Och då tror jag att nu när man söker till nästa typ av tränare, eller vad man ska säga, så tror jag att man försöker, som jag sa, man försöker hitta någonstans mellanting, det här med att kunna fortfarande behålla en stark defensiv men ändå ha ett mer modernt tänk, någon som är lite yngre och grejer sådär. Och då är det ju bara ett fåtal namn som man kanske blickar in sig på, för jag tror samtidigt också man kommer nog försöka ha en italiensk tränare. Jag har så svårt att se att Juventus ska bryta sig ut från den här traditionen med italienska tränare och ta någon helt utomstående liksom så här, som kanske inte förstår språket och grejer. Så det känns inte som Juventus stil. Men jag hoppas och tror ändå att man vågar liksom titta på ett lite mer oprövat namn. Skulle någon fråga mig, vem blir Juventus nästa tränare? Jag säger Paladino. Ändå, jag tror det. Att någonstans här kring. Jo, men det har ju varit ett återkommande namn, absolut. Och det, sen känns det ju, jag ska inte säga att han hade störst makt, för han hade ju en president då i Aurelio De Laurenti som är väldigt speciell i Napoli. Men Juntoli känns ju som en direktör som tar sig an en hel klubb och jobbar med relationer, med kontakter och så vidare. Så det känns ju som han kommer vara en stor del av nästa tränarutnämning, alltså att han får lägga sina värderingar i det hela och frågan är ju vart han går för alltså han har ju haft Juventus supporterskap sedan barns ben, nu rapporteras ju att hans högra hand då som han hade i Carpi och hade i Napoli då i Pompilio som han har arbetat med i många många år, att han är på väg till Juventus efter säsongen är kontraktet går ut med Napoli också, så det känns ju som att man tar in sitt folk i Juventus och kommer bygga en era, förhoppningsvis en framgångsrik era. Och då känns det ju som att han kommer ju ha en viss makt i vem som blir nästa tränare. Ja, men det tror jag absolut. Absolut. Och hade det varit så att det finns två andra namn som jag tror att man säkert hade funderat en del kring. Och det är Simone Inzaghi och även Thiago Motta. Mm. Med tanke på att de uppfyller kanske rätt karaktäristik och de har rätt ålder och så vidare. Många saker som jag tror skulle passa in i Juventus. Men jag tror att de har för stark anknytning åt Interhållet. Mm. Så att jag tror att de ändå kanske inte blir riktigt aktuella. Hade det varit så att de hade varit lite mer neutrala eller vad man ska säga, så då tror jag att någon av dem hade kunnat vara eventuellt namnet som man skulle satsa på. Men det känns ändå som att de är för mycket åt intersidan, så jag tror inte på dem ändå. Ja, det känns ju inte lite sådär också. Ni tar Conte, vi tar renovera gamla spelare. Det känns ju inte som Juventus arbetar på det sättet heller. Nej, eventuellt så det är klart att folk drömmer ju säkert om Zidane. Det tror jag absolut att många gör. Men det är frågan, är Zidane någonsin realistiskt för Juventus? Jag vet inte. Åtminstone inte jag tror inte för de närmsta 5 åren i alla fall, så tror jag inte för det. För Juventus behöver bygga upp sig som klubb innan man går efter ett namn som Zidane. Jag tror att det är något drömnamn för nästan alla Juventus-supportrar. Men jag tror att Juventus behöver ta sig tillbaka till att vara och nosa på den absoluta världstoppen i fotbollen igen innan Zidane kommer vara aktuell för Juventus. Tyvärr, såklart. Men man måste ändå tänka logiskt någonstans. Så jag har väldigt svårt att se att Zidane skulle kunna hamna på Juventus-bänken under de närmaste åren i alla fall. Ja, men jag är helt med det där. Alltså, han har ju varit ifrån fotbollen också. Det känns som man sitter fortfarande och väntar. Alltså, han har kanske inte gjort sitt i klubblagsfotbollen, men det känns som man sitter och väntar på franska landslaget och är med
Deschamps förlängde till 2026 tror jag det var. Det känns lite som man sitter och väntar på det. Eller ännu en återkomst i Real då. Så jag tror inte Zidane kommer ta på sig kavajen i Juventus. Nej, det tror inte jag heller. Utan det som skulle kunna vara i så fall ett skrällnamn om man tänker till gamla spelare, det är ju om man skulle få se Alessandro Del Piero på bänken. Det hade varit otroligt intressant. Men jag tror också samtidigt att både klubben och han själv är nog lite för rädd att gå in i den rollen med tanke på liksom den, men det namnet han har byggt upp i Juventus, liksom att han är den absolut största legendaren, liksom att ja, men han är ju någonting magiskt kring namnet Alessandro Del Piero. Ska han då våga komma in som en tränare för klubben och sen eventuellt att det går skit och man tappar allt det här fina som man byggt upp, den här liksom legendstatusen, den här liksom att ja, men han är gud för många liksom i Juventus kretsar, det är han ju verkligen. Mm. Och ska man då våga chansa på att eventuellt kanske tappa den ikonstatusen som man har? Nej, det tror jag inte, men intressant namn för klubben på ett eller annat sätt, att han skulle kunna gå in i någon form av styrelse eller något. Jag vill ju verkligen ha tillbaka han och tillbaka med Chiellini och tillbaka med Marchisio, ja, men alla de här legenderna som faktiskt utstrålar den här Juventus-auran lite grann, de vill jag ha tillbaka till klubben, de som verkligen vet vad det betyder att ta på sig den svartvita tröjan liksom. De vill jag ha tillbaka till klubben på ett eller annat sätt. Ja, men det känns ju som man är ändå på väg dit. Nu har det ju varit mycket flörtande med Del Piero de senaste månaderna, eller det senaste året nästan. Så det känns ju som det är någonting där. Kanske inte tränare, men i någon form att han skulle komma tillbaka. Vi fick ju se både Marchisio och Barzagli igår på arenan. Marchisio har aldrig förstått varför han aldrig kommer tillbaka till Juventus i någon sorts roll. Spelar egentligen ingen roll för det är... Han andas Juventus han också. Barzagli var ju verkligen. Ja, och Barzagli var ju faktiskt inne i Sarri stab. Så få tillbaka han i någon roll också. Buffon gick ju in i landslaget, men han kan ju komma tillbaka vid ett senare tillfälle. Chiellini, som jag sa tidigare, han har ju precis i dagarna uttalat sig om att han ser Juventus i sin framtid, och så med sin utbildning och så vidare, så skulle han kunna göra i någon sorts direktörsroll. Så jag menar, de här ikonerna, de som andas och har hjärta för klubben, det känns som att det pikar åt ett visst håll, och det är tillbaka till Turin för de här. Ja, men jag tror det. Jag hoppas verkligen att Marchisio kommer in väldigt snart i klubben. Mm. Jag tänker mig att han skulle kunna vara någon sån här, du vet, lite grann det här ansiktet utåt, den här man möter upp spelarna, man åker på så här reklamjippon och hit och dit, och liksom att han verkligen är den som marknadsför Juventus på ett positivt sätt, som talar om klubben utåt i det stora perspektivet, och liksom som gör de här med vissa typer av intervjuer och grejer, för han har ju ändå liksom, men han är en spelare inom klubben som har någon form av mer eller mindre legendstatus. Men han har också en karriär därför att han är inte journalist, vad heter det, när man är och kommenterar matcher med italienska landslaget och grejer och sånt där. Jag vet inte. Ja, jag vet vad du menar, men jag kommer inte på ordet här. Ja. Nej, precis, jag kommer inte på ordet. Men han är ju med i de kretsarna också. Mm. Och sen har han också han har haft lite modellkontrakt hit och dit också, så jag tycker att han är helt rätt person att vara ansiktet ut för Juventus in i den nya eran. Så jag hoppas att han får någon sån form typ av marknadsföringsroll eller någonting sånt i Juventus. Det hade varit ganska intressant att se. Och sen kanske Del Piero som någon form av vicepresident eller någonting åt det hållet, det är det långsiktiga perspektivet, också få in en Chiellini i någon form av ekonomisk ansvarighet till klubben. Det hade också varit väldigt kul att se. Liksom att få in de här legendarna som brinner för klubben och som kan lyfta Juventus i rätt riktning igen. Ja, definitivt. Och det som jag sa, det känns som det här är på väg att hända. Sen kommer det ju ta tid för det är ju extremt viktigt att man sätter dem i rätt roll, så det inte blir som du sa att vi sätter Del Piero på tränarposten och så bränner han ut sig själv. Och vad skapar det för hans relation till klubben och så vidare? Att man vill ju inte se det hända. Så jag menar att man verkligen pinpointar de här positionerna som skulle passa de här personerna bäst. Och att vi kan
ta oss framåt med deras anda, det är extremt viktigt. Ja, helt klart. Och det är viktigt också liksom, man tänker hur man ska locka med nya spelare och liksom talanger och det till klubben också. Att man kan se att de som har varit där, de som har lyckats få en bra karriär, att de fortfarande vill ha någonting med klubben att göra, att de fortfarande brinner för Juventus. Att de har en känsla att liksom ta in Juventus i den nya eran, i den moderna fotbollen, och liksom verkligen göra oss så, ja, men så starka klubb som möjligt. Liksom. Att, men ta oss in i den nya eran med Juventus, den nya positiva fotbollen och alltihopa. Inte den här skiten som har legat nu de här senaste åren med den ena skandalen efter den andra, utan det vill man bara bort ifrån. In med de här som förstår vad det är att bära tröjan och allting. Ja, det känns extremt. Jag tror Marquisio kom till Juventus när han var drygt 8 år. Sen gjorde han ju några, om det var en eller två, lånesessioner i Empoli under seniorlagsfotbollen. Mm. Sen fick han ju den här tråkiga säsongen i Zenit. Men annars, han andas Juventus. Han har sin son, Davide, som gjort det bra i ungdomslag i Juventus. Och om jag kommer ihåg om det var Meretti eller om det var Fagioli som påstod att han pratar mycket med Marquisio om att växa upp i klubben och vad det betyder att spela för Juventus och så vidare. Så det är ju som du säger, han blir ju någon sorts ansiktet utåt, någon ambassadör och kan hjälpa till och fostra de här unga spelarna. Det, jag är helt med dig på det du pratar om. Ja, men det är det. Man vill ha ett långsiktigt perspektiv och liksom de som andas liksom och brinner i Juventus. Det är det vi vill ha i klubben. Jag tror, och det måste vara rätt väg att gå för liksom att få in oss i. Men för att ta nästa steg, helt enkelt. Absolut, absolut. Jag tänkte bara avslutningsvis innan vi blir alldeles för långrandiga. Det går alltid att prata hur länge som helst om våran kära klubb. Men jag tänkte, vi har 3 matcher kvar detta året. Det är Genoa borta, det är Frosinone borta och det är Roma hemma innan vi går över på 2024. Då är det ju dubbelmöte då med Salernitana. Först i åttondelsfinal i Coppa Italia och sen i ligan. Några dagar senare, vad tänker du om att avsluta 2023? Är det 9 plockade poäng, tror du? Jag ska säga 7. 7? Alltså Roma är ett sånt där lag, liksom, ibland spelar de skitbra, ibland spelar de mindre bra. Och det är klart att vi önskvärt är att vi skulle plocka 3 poäng om dem också. Men jag höjer ett litet varningsvinge för att vi kanske bara kryssar den matchen, tänker jag. Men de andra 2 matcherna liksom innan säsongens avslutning så borde det ju vara, kan jag tycka, 2 vinster där. Men jag säger 2 vinster och 1 kryss, säger jag. Vad säger du då? Är det vi som står där uppe eller är det Inter som står som vintermästare? Oh, vilken jävla bra fråga, Fredrik. Ja, nej, men ja, vi står som vinter nästa. Då tampas vi om titeln definitivt, för det är ju väldigt höga odds om att vintermästarna vinner titeln. Ja, det är så har det varit i nästan varenda säsong, höll jag på att säga. Men sen är det, man måste ju titta vilka lag vi möter, så vi kanske har lite lättare spelschema än inte de kommande 3 matcherna. Så jag tänker mig att, men då borde vi ha stor chans att stå där som vintermästare. Det tror jag definitivt. Sen om det håller i långa loppet, jag är lite småskeptisk. Jag tror att det kommer så här att vi börjar få liksom skador på ongivande spelare. Då tror jag att det blir tufft att plocka så mycket poäng som vi faktiskt har gjort. Liksom. Så här, jag har svårt att se det. Utan då tror jag att det finns risk att vi kommer börja rasa. Inte någon total kollaps, det är inte så jag tror. Men jag tror att vi kommer liksom kunna backa lite grann i tabellen. Så jag tror kanske inte att vi vinner Scudetto. Men jag skulle typ kämpa civilplats. Ja, det ska vi ta. Med tanke på att vi inte har någon Europaspel eller någonting. Så allt annat är under all kritik. Men jag tror inte på Scudetto. Det gör jag inte. Nej, men det precis. Det hade varit kul. Men samtidigt vill jag inte att det ska vara mitt. Hemskt att säga som Juventus-supporter. Men någonstans sådär. För då vill jag mig kvar ett år till. Den jävla, liksom. Nej, då ser jag att vi förlorar Scudetto. Att han får ryka. Liksom. Ja,
Ja, men det känns skönt. Och det, nu har vi ändå haft ett strax över timmen lång avsnitt och vi har inte ens varit inne på transfermarknaden. Så det kan vara skönt med ett transferfritt avsnitt också. För det, där kan ju hända mycket. Jag menar, givetvis så ska vi ta de här poängen innan vi går över i januari. Men beroende lite på vad som händer på marknaden så kan du hjälpa eller skälpa oss givetvis vad som händer under transferfönstret. Men ja. Ja, det är mycket att säga om det. Visst är det. Då ska jag bara som avslutning säga att jag hoppas att vi tar in Berardi i januari. Det hoppas jag verkligen. Alltså, det är klart att det finns jättemånga spännande på marknaden, men behöver vi få in en poängspelare som ändå är trygg, som är rutinerad, som är nästan aldrig skadad eller någonting sådär, och ändå har en mycket erfarenhet från Serie A-spel, så hoppas jag verkligen att vi tar in han. Det känns som att det har varit på gång flera år, att han kanske är på gång till Juventus. Men ta in han nu och säkra upp positionen i Champions League. Det är min önskan för transferfönstret. Ja, men det är härligt. Då fick du en sista önskan, och det kanske är det som är pricken över dit för att tampas om Scudetton inför vårkanten där också. Men han är ju trygg liksom. Så han snittar ju ändå liksom så här, 15, 20, 25 poäng liksom, bara i princip varje säsong. Så jag menar, han känns som en typisk Juventus och kanske också en typisk Allegri-spelare. Ja, det känns ju. Han har åldern inne och erfaren in för att Allegri ska gilla honom. Och det talas länge om att just det är Berardi han vill ha in. Så kan nog vara pricken över dit helt enkelt. Ja, men jag tror det. Och även det här liksom arbetskapaciteten som man faktiskt sitter. Det är, man får alltid ut ett stort jobb av Berardi. Sen är det klart att han kan variera också i sina prestationer. Men du får en hög arbetskapacitet hela tiden. Och du får också de här poängen. Definitivt, definitivt. Men som vanligt, Tom, stort tack, så ska vi inte komma upp i 20 avsnitt emellan nästa gång, utan vi tar det längre eller kortare emellan så att vi får till det, så ska vi se vad som... Då kanske det blir lite mer transfersnack nästa avsnitt vi spelar in. Ja, men det tycker jag. Det låter spännande. Så tack så mycket för den här pratstunden, och så håller vi tummen nu här inför kommande match. Definitivt, och det är jag som ska tacka för att du ville vara med och snacka igen, så hörs vi om ett tag helt enkelt. Ja, det gör vi. Självklart. Ha det bra. Detsamma, detsamma. Hej. Hej.